Jesus har varit med mig alla dagar sedan jag tog emot honom. Jesus har inte svikit mig. Jesus har gjort mig ren. Jesus har förvandlat hela mitt liv. Jesus har frälst mig. Jesus har förlåtit alla mina synder. Jag är övertygad om att det finns inte en enda homosexuell människa i hela världen. Utan det är människor som av en eller annan anledning har valt att leva ut i en homosexuell livsstil. Sluta personen i fråga leva ut i den här livsstilen, då är han inte längre någon homosexuell människa. Det är livsstilen som avgör om du är homosexuell eller ej. Detta innebär att du kan omvända dig till Jesus, ta emot honom och bli frälst. Då är du inte längre någon homosexuell människa. Syndare. Du är en syndare därför du inte har Jesus. Och utan Jesus så är du förlorad. Därför behöver du ta emot Jesus och bli frälst och räddad. Då får du alla dina synder förlåtna. Och när du har tagit emot Jesus, då är du inte längre någon syndare. Jesus har frälst mig. Jesus har förvandlat hela mitt liv. Jesus har frälst mig. Jesus. Jesus.
är på väg till helvetet. Men det finns hopp för dig. Det finns ett sätt för dig att inte komma dit. Och det är att ta emot Jesus. Gud, han älskar dig. Trots att du är en syndare. Trots att du har inte vandrat med Gud. Så älskar Gud dig. Och han vill inte att du ska hamna i helvetet. Det var därför som han sände Jesus. För att rädda dig. Han sände Jesus för att han skulle dö för dig på korset. Han tog alla dina synder på sig. Han tog ditt straff på sig för att rädda dig. För att han älskade dig. Så du behöver inte komma dit till helvetet som du är på väg till. Utan du kan omvända dig redan här och nu. Och ta emot Jesus i ditt liv. Ta emot Jesus i ditt hjärta. Då blir du räddad. Då får du all din synd förlåten. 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 Och du är inte längre på väg till helvetet. Utan du är på väg till himlen. Helvetet är en verklighet. Människor talar om helvetet varje dag. Du behöver bara slå upp en tidning. Du behöver bara slå på en tv. Du behöver bara lyssna på radio. Du behöver bara umgås med en del människor. Så talas det om helvetet. Helvetet är verklighet. Men det är inte meningen att du ska gå dit. Helvetet är inte till för dig, utan det är himlen. Och dit är du på väg, om du har tagit emot Jesus. För att komma till Stockholm måste du ta en väg som leder till Stockholm. Om du inte tar den vägen utan du tar en annan väg, så kanske du hamnar i Malmö. Och för att komma till himlen, då måste du ta den väg som leder till himlen. Den rätta vägen till himlen. Och det är Jesus. Och när du har tagit emot Jesus och blivit frälst och fått alla dina synder förlåtna, då är du inte längre en syndare som är på väg till helvetet, utan då är du på väg till himlen. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag sjunger ära, halleluja, Jesus frälste mig. För jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag är så glad
att Jesus frälste mig. Och sjunger ära halleluja.